Hej och välkommen till vår podd om svenska. Kul att du är med idag. Idag pratar vi om något som för många känns som en osynlig vägg. Att börja prata svenska. Ja, det är faktiskt svårt. Ibland kan jag svara bra. Men att börja själv, det är en helt annan sak. Precis. Och det är intressant. Många som lär sig kan reagera. De kan svara när någon pratar. Men att säga den första meningen själv, det stoppar dem. Exakt så känns det. Jag öppnar munnen och inget händer. Och vet du varför det sker? För att jag inte vet vad jag ska säga. Delvis rätt. Den verkliga orsaken är en annan. Du vet inte hur du ska börja. Det är en skillnad. Det låter likt, men jag tror att jag förstår vad du menar. Precis. Du har kanske idéer. Du vet vad du kan prata om. Men inledningen saknas. Den första meningen som öppnar samtalet. Ja, jag letar alltid efter den perfekta första meningen. Och då säger jag ingenting. Och det är problemet. Du väntar på det perfekta ögonblicket. Men i verkliga livet finns inget perfekt ögonblick. Det finns bara stunden när du talar eller tiger. Det låter rakt, men det stämmer. Precis. Därför är målet idag inte att ge dig perfekta meningar. Målet är att ge dig enkla, äkta ingångar. Fraser som du kan använda direkt. I varje situation. Det behöver jag verkligen. Mycket bra. Att starta ett samtal handlar inte om grammatik. Det handlar om mod. Och mod växer när du vet vad du ska säga. Men innan vi börjar, en kort sak. Vi har skrivit vår första bok. Den handlar om korta berättelser från vardagen i Sverige. Samtal mellan riktiga människor i riktiga situationer. Precis den typen av svenska du lär dig idag. När du köper boken stöttar du den här podden mycket. Du hjälper oss att skapa fler avsnitt som detta. Tack så mycket. Och länken finns i kommentarerna. Nu kör vi igång. För idag handlar det om att du tar det första steget. På svenska. Jag är nyfiken. Perfekt. Då går vi in i första kapitlet. Bra, då börjar vi nu. Jag börjar med en viktig fråga. Vad hindrar dig från att starta ett samtal? Jag är rädd för att göra fel. Jag tänker att den andra inte förstår mig. Eller att jag inte förstår svaret. Väldigt ärligt. Och det här är de 3 vanligaste skälen. Göra fel. Inte bli förstådd. Inte förstå svaret. Nu säger jag något viktigt. Alla 3 problemen går att lösa. Inte med perfekt svenska. Utan med enkla strategier. Det låter bra. Vi börjar med det första problemet. Göra fel. Föreställ dig att någon pratar lite på ditt modersmål med dig. Inte perfekt. Men personen försöker. Vad tänker du om den personen? Jag tycker det är fantastiskt. Jag beundrar det till och med. Precis. Och så tänker de flesta om dig när du pratar svenska. De ser inte felen, de ser modet. Det har jag aldrig sett så. Och det är sanningen. Fel är inget problem. De är ett tecken på att du försöker. Och det respekterar alla. Okej. Det tar redan bort mycket press. Bra. Nu det andra problemet. Inte bli förstådd. För det finns en väldigt enkel lösning. Vad är lösningen? Du säger det bara. Du säger i början. Jag lär mig fortfarande svenska. Prata långsamt, tack. Jag lär mig fortfarande svenska. Prata långsamt, tack. Perfekt. Det är en mening som ändrar allt. Du sätter förväntningarna. Du ger den andra personen informationen som behövs. Och du minskar pressen på dig själv. Det är verkligen smart. Precis. Och de flesta reagerar då väldigt vänligt. De talar långsammare. De hjälper dig. Nu det tredje problemet. Du förstår inte svaret. Även för det finns en enkel lösning. Vad då? Du frågar.
Du säger ursäkta, kan du upprepa det? Eller jag förstod inte riktigt. Ursäkta, kan du upprepa det? Mycket bra. Det är inget tecken på svaghet. Det är kommunikation. Även modersmålstalare frågar igen. Det stämmer faktiskt. Precis. Ingen förstår alltid allt på första försöket. Att fråga visar att du verkligen lyssnar. Nu gör vi en liten övning. Säg allt högt. Säg: jag lär mig fortfarande svenska. Prata långsamt, tack. Jag lär mig fortfarande svenska. Prata långsamt, tack. Nu, ursäkta, kan du upprepa det? Ursäkta, kan du upprepa det? Nu, jag förstod inte riktigt. Jag förstod inte riktigt. Mycket bra. Det här är dina trygghetsfraser. När du inte vet mer har du de här meningarna. Det ger mig verkligen trygghet. Precis, och trygghet är första steget mot mer mod. I nästa kapitel ser vi hur du verkligen börjar. Vad du säger för att öppna ett samtal. Ja, det är det jag har väntat på. Då går vi vidare. Bra. Då går vi till kärnan i dagens avsnitt. Hur startar du ett samtal? Vad säger du först? Ja, det är den verkliga frågan. Ibland vet jag att jag kan prata, men jag vet inte var jag ska börja. Och det finns ett enkelt svar. Du behöver en ingång. En kort, enkel mening som öppnar samtalet. Inte mer. Så du ska inte planera hela samtalet direkt? Precis. Bara den första meningen. Resten löser sig sen. Nu ger jag dig de viktigaste öppningarna. För olika vardagssituationer. Den första och enklaste situationen är hälsningen. Du träffar någon. En kollega, en granne, någon i kursen. Du säger bara: hej, hur mår du? Det är klassikern. Kort, vänligt, öppet. Hej, hur mår du? Mycket bra. Eller lite mer avslappnat: hej, allt bra med dig? Hej, allt bra med dig? Perfekt. Det låter naturligt och modernt. Nu den andra situationen. Du är någonstans och vill starta ett samtal. Kanske när du väntar. Vid busshållplatsen. I väntrummet. I mataffären. I Sverige börjar många samtal med vädret. Det låter klyschigt, men det är sant. Verkligen, om vädret. Ja, du säger fint väder idag, eller hur? Eller det är så kallt nu, eller hur? Fint väder idag, eller hur? Mycket bra. Det lilla ordet eller hur i slutet är viktigt. Det bjuder in den andra att svara. Det är smart. Det är ingen riktig fråga, men det öppnar samtalet. Precis. Du gör ett påstående och ger personen möjlighet att reagera. Utan press. Och nu kommer den tredje situationen. Du är på jobbet eller i en kurs. Du vill prata med någon du inte känner väl. Du säger: hur länge har du gjort det här? Eller: har du varit här länge? Hur länge har du gjort det här? Mycket bra. Det är en öppen fråga. Den andra kan svara mycket eller lite. Du ger frihet. Det känns mindre skrämmande än en direkt fråga. Precis. Och en till mycket användbar fråga. Är du också här för första gången? Är du också här för första gången? Perfekt. Det fungerar på event, i kurser, i nya grupper. Det visar att du är öppen och vill knyta kontakt. Nu en situation som många som flyttat hit känner igen. Du lär känna någon och vill veta mer om personen. Du säger: var kommer du ursprungligen ifrån? Var kommer du ursprungligen ifrån? Mycket bra. Ordet ursprungligen gör frågan mjukare. Det visar att du vet att personen kanske har bott här ett tag. Det är en bra nyans. Precis. Sedan kan du fråga vidare: hur länge har du varit här i Sverige? Hur länge har du varit här i Sverige? Perfekt. Det är äkta frågor som öppnar riktiga samtal. Nu gör vi en övning. Säg allt högt. Säg: hej, hur mår du? Hej, hur mår du? Nu. Fint väder idag, eller hur? Fint väder idag, eller hur? Nu. Var kommer du ursprungligen ifrån? Var kommer du ursprungligen ifrån? Mycket bra. Det här är dina ingångsfraser. Enkla, naturliga och direkt användbara. I nästa kapitel tittar vi på hur du håller samtalet igång.
För att starta ett samtal är en sak. Att fortsätta det är en annan. Ja, precis. Ibland klarar jag första meningen. Och sen blir det tyst. Det löser vi härnäst. Kort paus. Du förstår svenska riktigt bra. Men att förstå och att prata är två helt olika världar. Vi skapar ett unikt 30-dagars språksystem för dig som bor i Sverige men ännu inte vågar prata. Ingen tråkig grammatik, bara 15 minuter om dagen. Du kan boka din plats nu och få 30% rabatt på kursen. Länken finns i beskrivningen. Expertly, where speaking becomes living. Bra. Nu går vi till en punkt som stoppar många lika mycket som början. Att hålla samtalet igång. Ja, jag säger något. Den andra personen svarar. Sedan vet jag inte vad jag ska säga. Det är ett vanligt mönster. Orsaken är enkel. Du tänker i långa meningar. Du planerar hela stycken i huvudet. Medan du planerar blir det tyst. Precis, jag tänker för mycket. Det ändras med en enkel strategi. Du slutar planera hela samtalet. Du reagerar bara på det som nyss sagts. Alltså mening för mening. Precis. Du lyssnar, du reagerar, du frågar. Det är allt. För det finns några enkla verktyg. Det första är reaktionsfraser. Korta fraser som visar att du lyssnar. Till exempel, verkligen, det är intressant. Det känner jag igen. Eller bara, ja, det stämmer. Ja, verkligen. Mycket bra. De här fraserna är korta, men de håller samtalet igång. Den andra känner sig hörd. Det är viktigt. Om ingen reagerar känns det konstigt. Precis. Med små reaktioner visar du att du är med. Du lyssnar. Det gör att den andra vill prata vidare. Det andra verktyget är följdfrågor. Du hör något och frågar direkt om det. Till exempel, någon säger jag jobbar som lärare. Du säger, det är intressant. Gillar du dig? Det är intressant. Gillar du det? Mycket bra, eller? Hur länge har du gjort det? Hur länge har du gjort det? Perfekt. De här frågorna är enkla, men de visar äkta intresse. De ger den andra plats att berätta. Så jag behöver inte prata mycket. Jag måste bara ställa bra frågor. Perfekt sagt. Just det. Bra frågor är viktigare än långa svar. Jag ger dig fler följdfrågor som du alltid kan använda. Hur var det för dig? Det är en mycket öppen fråga. Den fungerar i nästan varje situation. Och hur var det för dig? Mycket bra. Eller? Vad fick dig att göra det? Det är en fråga om varför. Folk älskar att prata om sin motivation. Vad fick dig att göra det? Perfekt. Och en mycket enkel fråga till. Och du? Bara de 2 orden. Och du? Precis. Du berättar något om dig. Sedan säger du. Och du? Den andra får samma fråga tillbaka. Det känns väldigt naturligt. Det är verkligen enkelt. Ja. Därför fungerar det så bra. Enkla saker funkar bättre i verkliga livet än komplicerade. Nu gör vi en liten dialog. Jag börjar samtalet. Hej, är du också ny här på kursen? Ja, jag har bara varit med några veckor. Och du? Jag har varit här lite längre. Hur gillar du det hittills? Jättebra. Alla är väldigt trevliga. Och du? Gillar du kursen? Mycket bra. Det här är ett riktigt samtal. Kort, naturligt och levande. Jag märker att jag inte behöver säga så mycket. Precis. Ett samtal är ingen monolog. Det är 2 personer som talar växelvis. Ditt jobb är inte att säga allt. Ditt jobb är att vara med. Det tar bort mycket press. Precis. När du väl har förstått det blir prat mycket lättare. I nästa kapitel tittar vi på speciella situationer. Vad gör du om samtalet stannar? Vad säger du om du vill byta ämne?
Och hur avslutar du ett samtal vänligt? Och att avsluta är också svårt. Ibland vet jag inte hur jag ska sluta. Då går vi vidare. Kort avbrott. Om du just nu lyssnar på svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre har jag skrivit något perfekt för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk nere i kommentarerna. Bra. Nu tittar vi på 3 konkreta situationer som ofta händer i riktiga samtal. Samtalet stannar. Du vill byta ämne. Och du vill avsluta samtalet. Ja. Särskilt när samtalet stannar känner jag igen mig. Plötsligt blir det tyst och jag vet inte vad jag ska göra. Och det är obekvämt. Men det är också normalt. Även modersmålstalare har tysta stunder. Det lugnar mig. I de stunderna finns det några enkla fraser som du kan använda för att starta samtalet igen. Till exempel: får jag fråga dig en sak? Det är en väldigt elegant lösning. Du frågar om du får fråga. Det ger den andra kontroll och det öppnar en ny kanal. Får jag fråga dig en sak? Mycket bra. Eller så byter du ämne direkt. Du säger: förresten, jag ville fråga dig en sak. Förresten, jag ville fråga dig en sak. Perfekt. Ordet förresten låter naturligt. Det visar att du går från ett ämne till ett annat utan att det känns konstigt. Det låter verkligen flytande. Precis. En annan möjlighet när det blir tyst. Du delar något ur ditt eget liv. Enkelt och kort. Till exempel: jag var förresten i Uppsala för första gången förra veckan. Det var verkligen fint. Det öppnar automatiskt ett nytt ämne. Precis. Du ger den andra ny information. Och personen kan reagera eller fråga. Nu den andra situationen. Du vill byta ämne. För att det nuvarande inte är intressant längre. Eller för att du vill fråga något särskilt. Du säger: på tal om det påminner mig om något. På tal om det påminner mig om något. Mycket bra. Eller helt direkt: får jag byta ämne en stund? Får jag byta ämne en stund? Perfekt. Det är väldigt direkt. Men det är också mycket ärligt. De flesta uppskattar ärlighet. Och nu den tredje situationen. Att avsluta samtalet. Vänligt och naturligt. Ja. Jag står ibland där och vet inte hur jag ska sluta. Jag säger inget och det blir tyst igen. Många gör så. Men det finns väldigt enkla fraser för det. Den enklaste är: det var trevligt att prata med dig. Det var trevligt att prata med dig. Mycket bra. Det är vänligt, tydligt och stänger samtalet. Eller: jag måste tyvärr gå nu. Men det var trevligt. Jag måste tyvärr gå nu, men det var trevligt. Perfekt. Ordet tyvärr gör det mjukt. Det visar att du gillade samtalet. Men att du nu måste gå. Det låter väldigt naturligt. Och till sist kan du säga: kanske ses vi snart igen. Eller: vi ses. Vi ses. Precis. Kort, vänligt och klart. Nu gör vi en övning. Säg allt högt. Säg: får jag fråga dig en sak? Får jag fråga dig en sak? Nu. Förresten, jag ville fråga dig en sak. Förresten, jag ville fråga dig en sak. Nu. Det var trevligt att prata med dig. Det var trevligt att prata med dig. Nu. Jag måste tyvärr gå nu. Men det var trevligt. Jag måste tyvärr gå nu. Men det var trevligt. Mycket bra. Det här är riktiga fraser för riktiga samtal. I nästa kapitel tittar vi på hur du startar samtal i olika sammanhang. På jobbet, med grannar och i sociala situationer. Tonen är inte alltid densamma. Ja, det stämmer. Med en chef pratar jag annorlunda än med en vän. Det gör vi härnäst. Ria. Nu kommer vi till en viktig punkt. Kontext. Att starta samtal är inte alltid likadant. Tonen, orden och frågorna beror på var du är och med vem du pratar. Ja.
Det gör jag ibland fel. Jag pratar ibland för avslappnat med någon som vill vara mer formell. Det händer. Särskilt när man lär sig ett nytt språk. Du lär dig en version av svenskan och använder den överallt. Men det funkar inte alltid. Just därför tittar vi nu på 3 sammanhang. Jobbet, grannskapet och sociala situationer med vänner eller bekanta. Vi börjar med jobbet. På jobbet i Sverige är tonen ofta ganska informell, men ändå respektfull. Alltså du istället för ni. Precis, om du är osäker, använd du. Ni låter ofta för formellt eller gammaldags. En typisk öppning på jobbet är God morgon. Har du en minut? God morgon, har du en minut? Mycket bra. Eller ursäkta, kan jag fråga dig en sak snabbt? Ursäkta, kan jag fråga dig en sak snabbt? Perfekt. Det är artigt, direkt och professionellt. När du möter någon ny på jobbet säger du Hej, jag är ny här. Trevligt att träffas. Hej, jag är ny här. Trevligt att träffas. Mycket bra. Det är en klassisk och väldigt bra öppning. Nu till den andra situationen, grannar. I Sverige är relationen till grannar lite speciell. Ja, jag har hört att svenskar ofta inte pratar så mycket med grannar. Det är en kliché, men det finns viss sanning. Svenskar behöver ofta lite mer tid innan de öppnar sig. Så inte bli väldigt personlig direkt. Exakt. Börja enkelt. I trapphuset. Vid brevlådan. Vid dörren. Du säger god morgon. Fint väder idag, eller hur? God morgon. Fint väder idag, eller hur? Eller hej. Vi är grannar, eller hur? Jag heter Pernilla. Hej. Vi är grannar, eller hur? Jag heter Pernilla. Perfekt. Vänligt, öppet och inte påträngande. Du ger ditt namn. Du tar ett litet steg. Och om grannen inte är så pratsam? Då är det också okej. Du försökte. Nästa gång blir det lättare. Samtal med grannar växer långsamt. Nu den tredje situationen. Sociala sammanhang. Fester, grupper, evenemang, språkkurser. Här är tonen friare. Du kan säga du. Du kan vara mer personlig. Vad säger jag i en grupp där jag inte känner någon? Du går fram till en person och säger Hej, jag känner nästan ingen här. Är du också här för första gången? Hej, jag känner nästan ingen här. Är du också här för första gången? Mycket bra. Det är ärligt och öppet. Du visar att du också är lite osäker. Det knyter människor samman. Det gillar jag. Det känns inte konstlat. Just det. Äkthet är den starkaste dörröppnaren. Folk känner när någon är äkta. Och en sista fras för sociala situationer. Jag håller fortfarande på att lära mig svenska, men jag försöker. Har ni tålamod med mig? Jag håller fortfarande på att lära mig svenska, men jag försöker. Har ni tålamod med mig? Perfekt. Det är modigt, ärligt och avväpnande. De flesta ler och hjälper dig direkt. Det är verkligen fint och det visar att man inte måste vara perfekt. Precis. Och det är den viktigaste tanken i hela avsnittet. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara börja. En sak till. I vårt språklärarprogram jobbar vi just med de här tillfällena. Hur du startar riktiga samtal. Hur du reagerar när det blir svårt. Hur du lever svenska på riktigt. Om du är intresserad, titta i kommentarerna. Det är precis det man behöver för att verkligen prata. Exakt. Då går vi nu mot avslutningen. Jag är redo. Perfekt. Då går vi till slutet. Bra, nu är vi i slutet av dagens avsnitt. Och idag var det verkligen mycket innehåll. Låt oss sammanfatta allt en gång till. Ja. Jag känner mig nu mycket modigare. Jag tror att jag verkligen kan starta ett samtal nästa gång. Just det är målet. Inte perfekt svenska, utan det första steget. Låt oss sammanfatta. I första delen pratade vi om de 3 största hindren. Göra fel, inte bli förstådd och inte förstå svaret.
och vi såg att alla 3 problem går att lösa. Med enkla fraser som “Jag håller fortfarande på att lära mig svenska. Prata långsamt, tack.” Eller “Ursäkta, kan du upprepa det?” De här fraserna är min trygghet. Precis. Sedan lärde vi oss de viktigaste ingångsfraserna för olika situationer. Hej, hur mår du? Fint väder idag, eller hur? Var kommer du ursprungligen ifrån? Är du också här för första gången? Enkla fraser som öppnar riktiga samtal. Perfekt. Sedan lärde vi oss hur du håller samtalet igång. Med reaktionsfraser som verkligen, det är intressant. Och med följdfrågor som hur var det för dig? Vad fick dig att göra det? Och du? Jag behöver inte säga mycket. Jag måste bara ställa bra frågor. Precis. Sedan övade vi 3 svåra stunder. Tystnad, ämnesbyte och avslut. Med fraser som får jag fråga dig en sak? Förresten, jag ville fråga dig en sak. Och det var trevligt att prata med dig. De här fraserna gör samtal mycket smidigare. Just det. Och till sist såg vi att kontexten är ju viktig. På jobbet, med grannar och i sociala situationer talar du olika, men det viktigaste är alltid detsamma. Du börjar. Du bara börjar. Perfekt. Och nu kommer din uppgift. För dig och för alla som lyssnar. Okej, jag är redo. Välj en situation den här veckan. En verklig situation där du kan starta ett samtal på svenska. Med en granne. Med en kollega. Med någon i butiken. Med någon vid hållplatsen. Och gör det sen. Bara en mening, bara en ingång. Bara en mening, det kan jag göra. Precis. Och skriv sedan till oss i kommentarerna. Vad var situationen? Vad sa du? Och vad hände? Det är spännande. Jag är nyfiken på vad andra har upplevt. Precis. För lärande händer inte bara här i podden. Det händer i riktiga stunder. I riktiga samtal. Och om du verkligen vill prata svenska. Om du inte bara vill lära enstaka meningar utan verkligen kommunicera flytande. Titta då på vårt språklärarprogram. Vi arbetar där exakt med de här stunderna. Hur du börjar. Hur du fortsätter. Hur du verkligen uttrycker dig. Länken finns i kommentarerna. Det är nästa steg. Precis. Tack för att du var med idag. Kom ihåg. Samtal väntar inte på det perfekta ögonblicket. Du skapar ögonblicket. Med den första meningen. Tack Per. Det var verkligen motiverande idag. Varsågod. Vi hörs nästa gång. Till nästa gång. Hej då. Det gjorde du jättebra. Nu är nästa steg att tala med självförtroende. Säkra din plats i vår 30-dagarskurs och få 30% rabatt. Länk finns i beskrivningen. Vi ses nästa gång.